Min resa med fotbollen började som femåring på landet i Marieholm där jag kommer ifrån. Jag började spela i ett pojklag. Jag brydde mig inte så mycket, jag ville spela fotboll sen. Om det var med killar eller om det var med tjejer, det spelade ingen roll. Sen jag gick ut och gjorde min grej och tror jag kommit väldigt långt på det. Här står det, när jag blir stor ska jag bli fotbollsproffs. Fotbollsproffs ska det nog stå. Så jag hade bestämt mig redan då. Jag hade två tränare i pojklaget, Åsa och Helen. De har betytt jättemycket för min resa. För de behandlar mig likadant som de behandlar killarna. Jag tycker det är viktigt att ge tillbaka. Jag är ute mycket och träffar ungdomar och försöker inspirera så mycket jag kan och dela med mig av mina erfarenheter. För jag vet hur mycket det gav när jag var yngre. Stödet här, det är fantastiskt. Jag kommer att ta med mig det till mästerskapet nu i Frankrike. Det känns kul att det är så många som kommer att heja på oss.